Vad är att vara svensk? eller Vad är svenskhet? Vi har nu i studion den svenska flaggan som vajar. Det här är ju intressant för att ibland blir den här flaggan väldigt laddad. Den används i politiska debatter. Och nu så har Maja Hagerman försökt att titta närmare på vad det är att vara svensk. egentligen. Trådarna i väven På spaning bland minnen och kulturarv i Sverige. Välkommen hit! Vi måste nästan börja med omslaget. Mm. För att jag tror alla, om man börjar rota lite på vinden i källan eller i de här lådorna där man har grejer från mormor eller någon mm. tidigare tillbaka i tiden, så hittar man de här grejerna mm. som är omslaget på din bok. Mm. Eh, det är nämligen så att det här, ja, du har tagit med dig det. Berätta mm. om den här jo, men... väven som du har. Vi har här. Ja, men det är ju min mormors lilla hus på Gotland. När, när vi inte kunde ha kvar det längre, Då blev det ju saker över. och Man står där och tänker att vad ska jag göra? Ja. Och så packar man ner. och så blir det liggande i lådan. Mm. länge. Mm. och så plötsligt När vi skulle ha omslag till den här boken så min man är ju fotograf mm. och han började rota hem efter en väv. Någonting som kunde passa och någonting Jag kom hem och blev helt paff när jag upptäckte att han hade fiskat fram min mormors draperi. Mm. Hon har broderat då lingon och blommor och sånt kanske på 30-talet, kärleksfullt i mm. sitt sommarhus. Många timmar. Mm. och Nu känns det liksom så fantastiskt att liksom det här fanns kvar mm. och att det kunde få komma fram och liksom bli en del av min bok om minnen. Mm. Så för mig är ju det här lilla omslagsbilden ett exempel på det där med vad det betyder att ta vara på och spara någonting. och sen kanske låta det få en ny betydelse och ja, fundera vidare över det. Det är ju någonting som jag tycker man ser nu, att återanvändning och att ta vara på det gamla. Men du går ju också och tittar på sånt som vi har runt omkring oss i Sverige. Mm. de flesta... Åker söderut och åker ner i Europa, eller också åker man till Thailand. på semester. Mm. Och här är det som att göra en resa precis där vi är. Och det är ju jättemycket som finns där. Ja, det är ju det. och jag har ju haft sån tur att jag, genom alla de här historieböckerna om Sverige som jag har skrivit genom åren, Det är ju många decennier, som jag har skrivit om medeltid och vikingatid och 18 1900-tal, det har ju varit historiebok efter historiebok. Om svensk historia. Och för varje bok har jag blivit inbjuden då till att komma till olika ställen i Sverige som de flesta sällan besöker. Mm. Och där får jag ju träffa människor som också själva är intresserade av historia och av minnen. Och av att liksom vårda någonting i tiden. Någonting som kommer ur det förflutna och som ska finnas med i framtiden Alltså när man jobbar med minnen, så gör man ju det för framtiden. På något så sätt. Vad, vad menar du händer då om man vänder på det? Att man inte tar vara på det här? Vad händer med människor, tror du? Ja, nej, men hade jag slängt det där det här fina mormors draperi, eller hade någon annan bara gjort sig av med det, så hade jag ju inte kunnat få glädjen att plötsligt, många år senare, fiska fram det och få sätta det på omslaget om min bok. Det är ju så med väldigt mycket. Det måste ju börja med att man faktiskt ger sig själv chansen genom att spara, bevara arkivera och ta hand om det gamla. Sen vet man ju inte i framtiden vad det kommer att betyda vad våra barn och barnbarn kommer att upptäcka. Mm. –bland gamla kökshanddukar eller brev eller fotografier. För Det kommer ju nya betydelser till minnet. Mm. hela tiden. Den svenska flaggan som vi har nu, vajandes i studion den som symboliserar Sverige och svenskhet, den har ju använts den senaste tiden Eh, Sverigedemokraterna har nästan lagt beslag på den under lång mm. tid och, och, f, och sagt vad som är svenskt. Och mm. Det här har ju blivit politiskt slagträ. nästan. Mm. Det pågår ju i hela västvärlden, kan man säga. Det här att man ska liksom, eh, på något sätt definiera sönder eh, tillhörighet och, och liksom spola bandet tillbaka till en väldigt gammalmodig historiesyn. Den som kanske fanns i historieböcker för många decennier sedan. Jag vill ju den här boken slå ett slag för den, alltså den, det sättet att tänka på historia som vi har idag. att Det har ju blivit så mycket mer komplicerat. Vi har ju förstått så mycket mer numera om hur det förflutna sitter ihop. Hur, alltså varje mikrohistoria, liksom, varje, varje liten lokalhistoria har ju mängder med bottnar och perspektiv. Kan du ta något exempel? Ja, men till exempel när jag, kommer resan genom Östergötland och är inbjuden på lunch till Hornstäva, har det varit, i Hornstäve. <laughs> det är en jättefin lunch med hemodlade morötter och ärtor. Och, och allt är så vackert och välordnat. Och jag ska få komma och hålla föredrag i föreningen Klosterliv i Vreta. Och då visar de här makarna Karlsson, som är aktiva i föreningen mig att dop, det finns en dopanläggning som upptäckts i den här kloster, den gamla klosterruinen och att man har plötsligt förstått att den verkar ha en koppling till Syrien. Och att Det finns en likadan dopanläggning vid en stor vallfartsort en pilgrimshelgedom, Simon Pelarens eh, helgedom, i Syrien. Vad berättar det? Då? Ja, men det är ju liksom fantastiskt. att... Dels är det fantastiskt att jag blir så förvånad. Mm. För egentligen borde jag ju veta, egentligen tänker man efter lite, mm. har man läst runstenar så vet man att de far till Jerusalem. Eh, och så vidare. Man vet ju att Olof dotter Ingegerd gifte sig med Jaroslav av Kievriket, och att hela den ortodoxa kyrkan ju hade väldigt, liksom, det var väldigt nära förbindelser. Det syns i, jorden, i fynd i siktuna, i Visby. Och så vidare. Så egentligen är det inte alls något konstigt, utan det konstiga är att jag blir så förvånad när jag förstår att det är liksom i en, en tidig medeltida klosterruin i det fagra Östergötland finns en koppling till Syrien. Mm. Och den kulturen, ja. som ju många människor idag ja. har fört med sig hit. nu. Och dessutom, tar bara alla en mynt med arabiska inskrifter som hittas i, i liksom silverskatter på Gotland mm. och lite överallt. Men det finns ju mängder med olika sorters exempel på att när du tittar i mikrohistorien så öppnar sig ju vida perspektiv på ett sätt som vi inte gjorde i gamla historieböcker mm. där ju svenskheten skulle liksom vara homogen och väldigt eh, liksom blockartad. på något sätt. Mm. Det viktiga med svenskhet var att alla var likadana och, och gjorde på samma sätt. och såg likadana ut. Och Idag likadant. talar vi om att vi... Eller inte bara talar om, vi är ju ett mångkulturellt samhälle. Tycker du att det hotar svenskheten? Nej, jag tror ju framför allt att vi... Vi kan känna en glädje över alla de som faktiskt jobbar med minnen och traditioner i Sverige. Och Det är lite det jag vill lyfta i den här mm. boken. Vi behöver inte vara så oroliga för att det där håller på att försvinna. För När man ser sig omkring i civilsamhället bland alla de här föreningsaktiva och yrkesverksamma som på olika sätt vårdar liksom det Sverige som kommer ur det förflutna och fortsätter in i framtiden jag är, jag är verkligen både glad och fascinerad. Jag menar, kommer du till Malung, till exempel... Har du varit i Malung på sistone? Ja. Ja? Där, där är man ju liksom sysselsatt med en för mig helt okänd historia om en kvarnstensgruva som finns där inne i skogen. Där man har, det visar sig att malungsborna har i tusen år stått in i skogen och huggit kvarnsten. För det finns något speciellt i berggrunden där. Arkeologer kan hitta de här kvarnstenarna de har distribuerats ända ner till Mälardalen på 700-talet. Alltså mm. så visste man att just i Malung gjorde man kvarnsten som var bra när man skulle mm. mala. En jag äh, besökte äh, vänner i, på Väte och förstod att den röda graniten mm. är faktiskt det som man byggde riksdagshuset av, ja, som det. bara är. finns i den där gruvan. om jag förstod det rätt, ja. Eller, det är därifrån den kommer. Ja, det är känns som om att det, finns... är som det binds ihop nånting. Ja. Mm. Jag tycker just den här liksom glädjen som jag själv har och som jag också möter hos så många, hur spännande det blir när man får, kan se bakom och se lite tidstjup och ha med sig liksom nånting mer än bara det jag ögat ser precis just nu när jag tittar ut genom bussfönstret på väg till jobbet. Man brukar ju prata liksom om att vi är lite historielösa mm. i Sverige. för Det finns ju andra länder där jag både bort och varit, där man odlar det här mer. Mm. Man talar mer. Eh, mormor och morfar finns kanske närmare. Eh, och att Det blir eh, lättare att få en förankring i sin historia. Ja. Om vi tittar på några bilder, eh, kan, vad kan du berätta om det här som vi, många av oss kanske inte ens känner till? Ska vi titta på det här? Ska Vad är det här? för någonting? Ja, men Det här är ju, det är ju ett världsarv, kan man säga. hällristningarna från bronsåldern finns i, på klipporna på så väldigt många ställen i Bohuslän men även på andra ställen. Och som ju har Tolkandet av de här bilderna har ju alltså hållit på hur många märkvärdiga teorier som helst. Vad pratar vi nu för åren? Ja. Alltså De kan ju vara inhuggna på, alltså under perioden från, mellan... Ja, Omkring 1500 före Kristus, mm. eller 1000 före Kristus. Men sen har man ju hållit på på 20-, 30-, 40-talet. Nazisterna trodde ju att det här var någon slags hemligt teckensystem som skulle avslöja de liksom ariska, blonda och blåögda nordbornas liksom hemliga civilisations... Och så vidare. Så, att, så att det var ju expeditioner av ss som höll på att gjuta av såna här hällristningar på klipporna i Bohuslän på, på 30-talet. Det är ju ett exempel på liksom hur många lager mm. det kan finnas bara bakom en hällristning. Vi ska, vi ska titta på fler bilder, för att berätta. Vi vi ska se vad vi har här. Eh, det här är ju någonting som Jag som växte upp utanför Stockholm, i T. Mm. Där fick man lära sig mycket om runstenar. Mm. Det var ju massor där. Ja. Men jag tyckte jag saknade de spännande berättelserna. Man bara åkte titta på en sten och tyckte det var allmänt tråkigt. Ja. Nej, men det har ju blivit människor, de här stenarna idag. Mm. Man har ju börjat kunna förstå någonting om släkter, familjer och hur, hur man pratade med omgivningen via stenarna och berättade att det här är min gård, och den är kristnad nu. även om vi inte vet riktigt För Det är berättelser hur... som finns på de där ja, stenarna? Ja, det är ju en slags statements. Mm. Det är ju man mm. sätter ju upp dem vid vägarna för att tala om att här bor vi och vi har lämnat vår mark i arv till varandra. på det här sättet. Och, mm. och så talar de ju ofta också om resor och, mm. och om långväga förbindelser. Och Vad är det daterat ungefär? det här då? Ja, det är ju omkring första halvan av 1000-talet mm. är ju de flesta Otroligt stenarna. Gamla. Och det är ju liksom också så himla exotiskt att vi har stenblev som står ute i skogarna liksom, mm. kvar. Det, det kan ju den som kommer till Sverige från Grekland eller Spanien tycka är ganska konstigt. Mm. Men... Att de inte är på museer eller ja. inhängnade utan de och bara de står Och de går och läser liksom. ja. eh, vi, vi har lite fler bilder för det här är ju spännande sånt som vi, Det här är ju människor. Mm. Eh, här, vad är, Ja, men jag, har ju, ja, jag har ju fascinerats nu av de här digitaliserade fotografierna som plötsligt har blivit så lätt att se. Det här är ju en glasplåt som har legat nedpackad hur länge som helst i Skara och nu kunnat plötsligt lyftas fram och bli sedd av alla. Och Den här flickan som då levde på 1860-talet i Skara hon har en väldigt speciell blick och jag har ju förstått att hon Trots att hon föddes utanför liksom en vanlig familjesituation ändå kunde hon bli en, en egen fastighet, driva kafé och ta fosterbarn. Och, och klara sig för bluffande men väl. Hur hittar man en historia bakom en bild? Ja, I det här fallet är det just ett sånt exempel på mm. ett väldigt fint samarbete. Här är det ju Släktforskarföreningen i Skara. Mm. För det som, ökar ju väldigt. Ja. Och, Men det är faktiskt också hembygdsrörelsen, är ju också är väldigt, en väldigt stor folkrörelse. Och att liksom ta den här kompetensen som finns och använda den till att öppna en gammal bildsamling mm. av glasplåtar som då plötsligt nu kan tillgängliggöras för många. Och och vad var det för teknik? Glasplåtar? Ja, det, finns ju så, det har funnits så många olika fotografiska tekniker. Mm. Men I början så fotograferade man ju inte på film, utan man hade emulsionen på mm. glasplåtar. Så det här är en sån här sån ambrotyp. Då det är ju har... fantastiskt att människor kan på något sätt vara ja. levande. Och en... att man får en historia bakom den här ja. bilden, för man funderar ju så mycket. Ja. Vi har ytterligare en bild. Det här är magister Johan. Ja, vilken snygg hatt han ja. har. Ja, han ja, ser helt modern ut. Han ser, han ser ut som en kille med attityd. Mm. Uh, och, uh, ja, för mig är det här bara liksom en person som genast talar till mig. Han har varit precis lika levande. På sin tid som vi, är tid talar vi Det är 1860-talets mm. Skara. Så Plötsligt så kan ju liksom en stad som Skara få en hel befolkning tillbaka via eh, lådor med gamla fotografier som plötsligt får namn och liksom betydelse. Och, och Det här är också genom släktforskning? Man har ja, hittat. det är också genom sånt här typ av här minnesarbete. där ju det digitala har ju såna väldiga mm. möjligheter att hjälpa oss att minnas tillsammans. För Det är ju lite det det här handlar om. Kollektivt, verkligen. Ja. Att, ja. man, att Minnen är ju inte bara någonting man bär omkring med ensam i sitt huvud. Utan vi delar ju det. Och, mm. När man minns tillsammans så kan man också på något sätt förstå mer och diskutera mer. Om vad. Vi har en bild från nutid, faktiskt, där man står och tvättar kläder på, i en isvak. Ja. Och Det här ser ju oerhört gammalt ut. Det är din man va, som har tagit ja. bilden. Kalsgård, är, som, har tagit. Mm. som är fotograf, det där. Och Det här är ju många som ägnar sig åt att leva liksom i... Medeltiden eller på det, på det här sättet? Ja, alltså Just det här fallet det här är ju verkligen en hjälteinsats. För eh, i det här tvätterimuseet i Hagalund i Huddinge utanför Stockholm... Det är ju ett privat initiativ att återskapa tvättarhistorien vid alla de här småsjöarna som fanns söder om Stockholm. Det var mycket tvätt som behövde tas om hand i Stockholm och som kunde köras ut i småsjöarna. Och kvinnorna som har legat där och bykat Alltså man kan ju knappt föreställa sig. Hela vintrarna måste det ju också tvättas. Och Elin Magnusson, som faktiskt i februari varje år på vinterbykens dag Gör det här igen! Mm. Hon är ju för mig liksom en hjälte. Som, hon ligger där på isen en hel dag. Jag har varit där flera gånger och bekymrats över hennes kalla händer. Och hon har en liten hink med varmvatten som hon värmer dem mm. i emellan. Hon gör precis som man gjorde. För. Ja. Och vad, vad är det här för tid? som hon... Ja, men Hur har man tvättat kläder i alla tider? Mm. I alla tider behöver man ju tvätta. Och, och då Även man på vintern behöver man ju komma ner. tvätta. Ja. Ja. Och någon måste ju ligga där och göra det. Sen kan ju vi... Sitta inne i stugvärmen vid hembygdsföreningens lilla stuga som ligger och dricka kaffe och titta ut på mm. henne och tänka på våra tvättmaskiner. Mm. Precis. Och lite grann tänker jag också på Hemseborna. Det är verkligen sådana ja. scener som är hämtade ur... nästan... Men Det är ju liksom också ett arv som är... Det är liksom fint och viktigt att liksom inte tappa bort det där. Mm. Det är inte så länge sedan. Det tycker jag, mm. De här fem generationerna, att min mormors liv och mina då barns och kanske i framtiden barnbarns liv. Den kedjan. Det är ett sånt enormt mm. spann däremellan av livsvillkor. Förutom att läsa din bok så bör man intervjua sina äldre släktingar mm. så man får mer minnen mm. att ta med sig. Ja. Det glömmer man ofta. ofta är det är för sent. Sen. <gåll> ja, spännande. Eh, en av mina resurser på redaktionen sa att nu ska jag ta med mig den här boken och göra en resa med mina barn i Sverige. Mm. I det är mm, ett bra sätt bra att använda din bok. Tack för att du kom. Trådarna i väven. heter boken.